God morgon, välkommen tillbaks till kanalen. Idag ska vi vloggish. Jo, vi ska vlogga. För vi har fått en ny vloggkamera. Så vi måste se ifall den blir bra helt enkelt. Så vi ska till Universium idag i Göteborg och spana in lite djur. Eller vad säger du, Milo? Kom igen, nu går vi till frukost. Jo, kom igen. Okej, det är dags att äta lite frukost i alla fall. Vi hörs snart. Oj, jag glömde nästan bort. Vi har ju köpt ny tv och nytt surroundsystem och en ny Blu-ray. Så att ja, så här ser tvn ut. Det är en Samsung 55 tummare curved. Den är liksom böjd lite grann som en U-ramp. Jag kan se, ni kanske kan få se lite bättre så här. Så ser tvn ut. Den är riktigt snygg alltså. Som ni kan se så är den lite böjd där. Där är lite skit, det ska bort sen. Det är bara jag som inte orkat. Det är den gamla tvn och så är det lite av barnens leksaker. Här har vi surroundsystemet som är ihopkopplad med en bas. Och så har vi köpt Blu-ray-spelen där. Så det ska bli riktigt nice. Så här ser ju soffan ut då, The Master. Där brukar alltid jag sitta. Som ni ser, det ligger en snusdosa där. Jag brukar ligga där, kolla på film. Och här borta brukar min fru ligga. Vill du höra en YouTube-hemlis? Yes. Lämna en like you made till YouTube-kändis. Uh-huh. Fuck challenge och allt som är trendigt med YouTube. Sådär, god morgon. God morgon allihopa. Vi ska göra lite frukost, jag och min son. Sen så... Vet inte riktigt vad vi ska göra. Men vi ska till Universium idag. Så tänkte ni ska få följa med på det. Och det är ett perfekt tillfälle för mig att testa min nya vloggkamera som jag har fått av min fru och mina barn i 30-årspresent. Lite för tidigt 30-årspresent. Min fru hade något annat hon skulle ge mig, så det ska bli kul att se vad det kan vara också. Men i alla fall, jag länkar i beskrivningen hela mitt kamerasätt här. Så ni vet vad det är för någonting jag rullar med. Men i alla fall, nu kör vi igång lite god frukost. Sådär, då var frukosten klar. Ni kanske undrar vad vi har för frukost idag. Emilio får lite såna här utan kanter, vanligt bröd med lite ost på. För det är vad han gillar att knapra på. Självklart, lite saft och yoghurt med sugrör. Så att det är riktigt nice. Min frukost idag består bara av två rostade bröd. Jag orkar inte göra så mycket mer. Så att... Det blir en kopp kaffe till detta också. Och jag ska försöka bli bättre på att kolla in i kameralinsen. Jag vet att jag har väldigt lätt att kolla upp. Se vad man gör för någonting i displayen där. Men jag ska försöka bli bättre på det här. I alla fall, nu går jag upp och käkar lite frukost. Så ses vi sen. Nej, pappa. Är det inte lite komiskt att de vill ha den maten vi gör? Jag frågar, han vill ha rostade mackor? Nej. Sen ska han ha min macka. Så är det våra föräldrar. That's life. There's a bright star shining tonight, I have never seen before. Okej, då var det dags att åka till Universium i Göteborg, vid Liseberg. Ska det bli kul? Ska det bli kul? Nej. Ha? Ska det bli kul att kolla på alla djuren? Ha? Ja. Okej, men då åker vi bort. Så vi syns när vi är där helt enkelt. Så där, då var vi framme på Universium. Så nu ska vi in och spana in alla läckerheter. Så jag tycker ni kan få hänga med, kolla in regnskogen och rymden och så vidare. Så... Your name in my heart.
this world I'll be right by your side with arms. Even if you don't want, you wrote your name in my heart. Var det gott, Melina? Mm. Vad äter du för något? Nej, äckligt, äckligt. Doppar där i vattnet. Doppar du där? Ja. Nej. Vad är det för någonting du doppar i? Dricka. Aha. Du doppar i Fanta. Oh, vad gott. Ja, ta den då. Vad äter du då, Milo? Vi. Pommes frites. Mm. Vad gott. Och Fanta. Oj, sådär, då är vi hemma igen efter en lång dag inne i Göteborg. Jag hoppas ni tyckte att det var kul att ni fick följa med idag med min familj på Universium. Om ni tyckte om att jag vloggar, lämna gärna en like. Uppskattas otroligt mycket. Jag märkte att min förra video förlorade ungefär 100 prenumeranter. Jag vet inte riktigt vad jag gör för fel. Antar att vissa videos kanske inte är lika roliga som andras. Ni kanske inte fattar min humor, I don't know. Den förra videon i alla fall var en shoutout-video. Så det var liksom... Det var på skoj. Jag satt inte och sket på riktigt. Om det var det ni trodde. I alla fall, man går upp i prenumeranter, man går ner. Jag orkar inte bry mig om siffrorna längre. Jag vill göra videos för er som stannar kvar som tycker att det är kul. Så kommentera om ni tyckte det var roligt. Eller om det är någonting jag kan förbättra. Nu ska jag bara mysa med familjen, äta lite godis, kolla lite film. Så vi hörs och syns i nästa video. Vill du höra en YouTube-hemlis? Yes. Lämna en like you made till YouTube-kändis. Uh-huh.